Hallo meine Freunde. Hey Mina Venner. Wie er hier i Umeå busstasjon og venter på bussen som går 16.10 til Storum. Og der må jeg i en annen buss. Vi har vært ute hele dagen. Vi hadde det trevlig. Det var mange helikopter på veien, men vi skal se hvordan det blir. Sen, og Steffi ble med liten, har vi gjort noen videoer, så det var for å forføre saken. Jeg kan naturligvis være eventuelt ikke heller sikker at videoen nå blir mer hørbart. För att vi befinner oss i en Umeå busstation. Och då är de tekniska förutsättningarna bättre att störa totalt. Tycker jag, inbildar jag mig. Yes, och vi är nu på väg till Fjortorp. Det var lite hit och dit med biljetter och vad. Och sen var ingen här och allting sånt var. Men det er med Fjortorp er det så at han vet bedre. Han vet bedre. Og jeg tykker at Fjortorp er den enda personen som vet bedre. Crazy, eller hør? Fjortorp er den enda personen som jeg tykker vet bedre. Derfor er dette hans sett i princip i visse sammenhang er så at, at den er for meg uvarm, kan man si. Og med dette uvarmhet, da måtte jeg først tilrettekomme litt grann bedre. Men det er litt hemskt, men det er så. Fjortorp vet bedre. Det er totalt hemskt. Nesten ikke førstelbart så riktig. Og så fort han avbryter noen ting, så kan man utgå ifrå. Han er absolutt mega skjæl. Og så han avbryter. Absolutt. Eller man skal fråga honom varför. Da sier han det er totalt uinteressant. Og da sier han varför han avbryter. Men det skulle være bedre at lysne på honom sen derefter, for at han vet bedre. Og det har blivit klart under dagen, ok? Men ja, vi sender oss nu som langtids-YouTube-projekt i maxi-form. Når jeg tenker på Steppi, det er absolutt mega-hund. Hva er det her med makt? Das ist magisch, magisch. Das da, ja, bitte magisch, ja. Man, es sind, hat dem Antrag den Zensurierer, das da auch so nö. Extrem sind, Türmet. Men vad ska vi göra? Vi ser målet emot nu för dagen i alla fall. Och sen vet ni varför jag åker till Fjortorp? Det vet ni ja inte egentligen. Tror jag. Nu får ni lyssna varför jag åker till Fjortorp. Jeg har besluttet at åke til Fjortorp på grund av at jeg vil træne Steppi at være på en båt. Ekstremt, eller hør? Fjortorp har nemlig en få rorbåter. Og Steppi har ikke været så mye på en båt, og ja, jeg har jo pratet at noen gang i mitt liv så om gitten er det, så
för så då jag vill bo på en båt så typ. Jimmy han har också en båt och jag kunde typ prova den så han beskrev den så. Ja. Och så naturligtvis med lite fiskar och sådana grejer, lockar naturligtvis. Och sen kan jag tänk jag har alltså han är det i potatis. Helvetet enligt honom, men det låter jättebra, ett potatis helvete. Jag tycker kan man nästan införa som begrepp. Ett potatis helvete. Och jag ska hjälpa honom med det där. Trots alla döda läkare och allting, vad nu kommer uppstaplas. Och ja, lite grann är det ju spacey, att jag ska faktiskt busschauffören hänvisa att han kör extra försiktigt. Bara för lite att ha en retrospacy förklaringar till bussolyckan i Skebobruk eller andra saker som händer i plant i alla fall. Okej. Okay. Då kom någon. Nej, hon är inte med på bilden. Det var bra. Yes, okej. Okay. Det är uppe i Umeå busstation. Sådana, ja. Mm. Ni får säga själva. Jag har tittat på dem. Mm. Typ, naja, man kan mycket säga till detta. Passar till staden. Så jag har ju inte sett så mycket av Umeå. Vi var ju ganska länge här. Vi gick ju runt så i fredags Umeå-stämning. Mm. Och det var många unga människor och mycket ljud överallt här, alltså här i centrum i alla fall. Och sen, ja, jag gick och handlade hos Willys lite grann och hos Konsum lite grann. Alltså typ i den där cigarettpappersökandet. Mm. Och det var ganska mycket, det var väl också en fest, det var ju framför någon slags konstig boy. Det var massor med utländska mat, food, matgrejer. Mm. Men de hade stängt redan tyvärr när vi kom. De hade inte ens lämnat lite till Steppi över. Men i något avseende känner jag att våran YouTube-projekt är det absolut megaste och det megaste vad man kan föreställa sig. Redan nu. Det är otoppbart, tror jag. Så eller så är det otoppbart. Yes. Och ni känner, vi är på glad humör. Alltså Steppi han sover nu just nu. Mm. Men det är skönt om jag är framme och kan krama om honom. Den är din, den är detta i alla fall slut på något sätt. Va? Det är skönt. Nu kommer människor, jag måste vara lite försiktig. Men det är väldigt, väldigt märklig stämning mellan människorna. Alltså inte så som jag varnar med. Och ibland tänker jag, om jag nu tänker på de där kanadensiska intervjuare från Fjortorf från igår. Vad tänker man då? Tror du att de censurar detta? Jag vill egentligen inte prata om detta för att, vad de nu gör. Jag har skrivit. Nej, nej, skitsamma. Mm. Jag har gjort saker, ja. Det blir spännande hur mycket man kan höra sen. Men det ska jag inte mig påverka så mycket egentligen.
För att jag kör ju så och så mitt. Jag kör ju mitt. Eller vem annars skulle jag köra? Nej, egentligen kör jag ganska mycket steppis också. Jag försöker verkligen vara extremt kärleksfull till honom att vara. Det tror jag. Och ja, det var absolut spacey i natt där med den där. Ursäkta, och jag kallar dig tjej. Jag hoppas inte att du blir för olämpad genom detta. Men hon har ju i princip haft en riktigt spacey uppgift, kan man säga. Att vakna upp mig mitt i natten under de där omständigheterna. Jag tror man måste vara en öppen människa för att göra det. Jag till och med att ha, eller vad vet jag, vi har inte pratat, det var i alla fall flera timmars, jag vet inte hur lång tid vi pratade sen. Ja, det är lite orsaken för att jag är lite trött, så och så. Men vilken spacey upplevelse. Och mitt, på tyska kallar man det för så typ, naja, halv spekulatius och te och potatismospulver, antar jag, och sådana grejer. Några för godispåse. Visst finns det människor som är med oss, eller hur? Det är sådana varma som i efterreflektion är wow, maxi. Och jag har redan, sen jag gick från Arsenalsgatan, så många spacey saker i mitt huvud. Maxi. Yes, okej. Okay. Ja, lite grann så, som sagt, tyvärr. Alltså, det är verkligen, jag hoppas inte detta, men om de i princip censurerar detta också, jag tycker det skulle vara synd. Jag tror man blir glad av detta, vad jag berättar, oavsett nu vad man tror om mig. Men alltså censurera med, alltså inte att spela vidare, utan att mitt ljud inte hörs, om man så vill. Eller inte ska höras. Och då kan de naturligtvis, naja, de har sina spacey metoder, att förklaringsmodell, nummer, vad vet jag, och så vidare. Men det tror jag inte på. Jag tror på censur. Och det har jag i flera videos bevisat. Därför. Yes. Okej, då kanske är det så, jag måste den, jag lyssnar nu en gång till i slutändan, om jag kanske har hållit för mikrofonen, då har jag ändrat min ställning, och om du hörs nu, då kommer jag inte att sända denna video. Okej, mina vänner, annars var det censur. Om ni fortfarande inte hör vad jag säger, och om, också om detta inte är så riktigt hörbart, att YouTube censurerar som vilt och att de gör det sådana saker i, så att man i alla fall inte kan i sammanhang förstå vad jag säger. Punkt. Hej då, mina vänner. Vi syns sen hos busstationen igen antagligen. Hej då.